Hallå, hallå! Välkomna, välkomna tillbaka till underbara spelet Spår. Det här är Herr Rumpa, som jag tydligen döpte han till i förra avsnittet. Och Spår är, ifall ni inte redan vet det, ett spel där man utvecklar sig och är med i en evolution. Man börjar som en liten cell, en encellig cell, och bara får mer celler, större hjärna. Till slut så blir det en stor jävla räv mitt i hela skiten. Så jag tänkte se, kan vi uppgradera Herr Rumpa idag? Jag vet inte. Kan vi se om vi kan pussas lite med den här för att se? Du. Dansa med sin rumpa! Och så trycker vi på escape, så vi hoppar vidare till nästa skärm. Här ska vi se, hur mycket poäng har vi? 174! Vi skulle kunna uppgradera vår varelse med massa roliga grejer. Mer liv, bättre funktioner med att sjunga och posera och sådär. Vi ska se vad vi har. Storma och grejer. Behöver vi byta ut några fötter kanske? Vad är de här värda någonting? Dansa, storma, smyg. Hoppa och dansa. Smyg, storma, dansa. Det är samma där. Fast den här är 100 kronor dyrare. Men mycket bättre. Det är ju, kan ju vara värt det. Men jag behöver fler funktioner. Jag behöver inte bara bättre funktioner. Utan jag behöver fler funktioner, tror jag i alla fall. Lite bättre vapen på han och sådär. Så att han blir starkare. Vi ska spotta. Det har jag inte. Bit, storma och slå har jag. Så om vi tar en losksmygare så kan vi skjuta. Men vi kan även spotta med paketkast. Så jävla dumma grejer. Vi tar en paketkastare. Hur sätter vi den här då? Vi skulle kunna sätta den som vi brukar göra. Oj, nu ändrar jag. Åh, han kanske kan bli lite högre. I och med att han är lite större nu. Han är ju, har ju gått... Åh, oh, gud. Han har ju blivit äldre, så då... Då är det klart, då ska man bli lite högre kanske. Så att det blir bra det här, va? Och så sätter vi det här... här. Nu gör jag klassisk. Klassisk davan här. Så! Så drar... Jag vet inte vad jag håller på med. Det här blir väl vackert? Va? Fortfarande jättestor rumpa. Vi kan förstora den. Så. Jättestor rumpa. Och hur blir det här då? Om vi provkör den här då. Hur ser den ut? Ja, men rumpan är ganska fin. Och den är glansig. Jag gömde den här grejen här under. Bland lite löv. Så jag fortfarande har funktioner. Men man behöver inte se den. Så kan man gå omkring så. Visst är den fin? Så jag har gjort lite mustasch, jag bytt ut munnen. Så jag tror den här ska ha högre stats nu. Det är inte lika mycket liv dock. Vi skulle behöva lite mer liv om vi har det. Här har vi, ska se, vi har råd med en sån här bara. Det är synd. Vilken har mest? Glidflyg, hälsa nivå 2. Vi tar knäskydd här, va? Eller ska vi ta... Det ser ut som att han har problem med ryggen. Ska vi ta knäskydd? Ta benskärknid. Benknäskydd! Gud, jag kan inte prata. Vi kan sätta det som såna här, som ögonbryn typ. Så här. Kan man dra ut dem lite också? Kan dra ut... Så, titta! Roligt, han kan bli arg. Nej, han ska bli ledsen. Oj, så här, ledsen, så. Flytta fram han lite. Så. Hur går det här då? Är han ledsen nu? Är du så ledsen? Titta vad ledsen han ser ut! Jätteledsen. Okej, jag är klar. Då hoppar vi in i spelet igen. Och så ser vi då, ser vi till så att vi tar och evolverar oss lite mer då. Så nu har jag 44 i liv. Och jag har lite mer funktioner med strid och lite snack och sånt där. Så vi skulle kunna gå till något ställe. Vi kan gå dit upp, okänd art står det. Så vi bara, är det de här eller? Vi klickar på det gröna. Och sen tittar vi här. De är arga, men vi kan säkert prata med dem. Nej, det går inte att prata med dem. Vi måste spöa på dem, tror jag. Men vad fan vill... Vad vill du? Hör du? Kom här. Tror att du är någon, va? Då kommer jag dö. Gud, jag dör. Jag dör deluxe. Okej. Vi måste få med oss kompisarna. Det här går inte. Vi måste få med oss våra kompisar. Jag tror att man kan få det genom att man dansar för dem eller något sånt där. Som vi bara föds igen här och i ett nytt skal. Och så klickar vi på han och sen typ sjung och sådär. Hallå! Oj, det går jättelångsamt. Vad gjorde han för någonting? Gjorde han så, gjorde han, ja. Han är lite större än vad jag är. Men om jag... Nu! Yes! Min egen flock vill följa efter mig. Då får jag hjälp när jag går iväg, tror jag. Jag skulle kunna ha med mig en hel armé. Går du med mig nu? Ja, det gör du. Nice! Okej, vi tar med oss en till stor. För de har ändå 44 liv allihopa. Så vi tar och dansar för en till här.
Dans i dans. Ja, det behövdes bara en dans, det gick bra. Och sen den sista då. Nu har jag med två kompisar. Vilket gör att nu kommer vi kunna överleva alla attacker. Och gud, vad gör du då? Var det rätt eller? Jag tror inte det. Åh, han blev ledsen. Kan vi prova det igen? Kan vi göra det? Klicka på den igen. Är det den? Den är det. Nu. Okej, okay. Nice. Okej, okay. Nu ska ni få era små skitar. Kom här nu mina kompisar, nu drar vi. Så. Kolla hur fula de är. Jag har tre polare med mig. Det är så här det går till. Hörru! Hörru! Ska vi spöa på dem? Skälla! Spotta på dem! Spöa! Spöa på dem! Spöa på dem! Spotta! Gängbråk när vi kommer hit. De utplånar alla verkligen. Nu blir det mycket enklare här. När man har polare med sig. Ska bara hjälpa mina polare. Åh gud vad många de var. Åh, behöver vi äta någonting nu? Jag måste dra! Skit på det! Jag måste hem nu! Jag måste hem! Hem till mitt bo och få liv. Men jag ska döda den där grannen. Här ligger mina fallna kamrater. Ser ni? Ser ni röven som sticker upp där framme? Då vet man att då vi kommer rätt. Kan jag äta upp mina kompisar? Nej, jag kan äta upp mina fiender. Nam! Okej, nu spör vi på resten. Let's go! Ba! Skälla! Spör på dem då! De är ganska många här. Det ska nu gå bra. Jag trycker på knapparna. Nej, vi polare! Hörru! Kolla! Kolla! Haha! Och du då? Vart är... Är jag den enda i min flock kvar nu eller? Hörru? Hörru? Tror att du är någon eller? Jag kanske borde ta och äta lite. Äter upp dig. Då är det bara en liten kvar där som flyr ut i havet. Och nu vill jag skjuta på han. Bäh! Haha! Kolla! Kolla! Så vi snart utrota våran granne här, vet du. Så! Så vi tar över hela skiten nu. Och då fick jag lite mer erfarenhet. Gud vad ni spassar. Ska jag äta upp er? Ska jag äta upp den som spassar? Men mina små skärtpoler, de... De dog. Men de hade massa såna här goa skelettdelar här. Som man kan ta av. Så vi kan... Oj, jäkla rymdskepp! Åh! Vad coolt! Det där kommer vara jag sen som kommer flyga omkring. Fan främt. Okej, vi drar hem. Nu har jag fått nya kompisar där hemma. Jag tänkte om vi ska se om vi kan pussas lite här. Ja, vi ska pussas. Vart är du? Här. Puss, puss. Vem vill pussas? Nej, de är rädda för mig, eller? Eller de är rädda för rymdskeppet? Ja, de är nog rädda för rymdskeppet. V-fighter. Vi kan nog inte göra någonting så mycket här då. Tills rymdskeppet flyger iväg. Om jag vill para mig här då. Nu, okej, okay, då kör vi. Jag tänkte om jag skulle se. 156 poäng nu, ja. Vi skulle kunna typ... Jag vill jättegärna göra större rumpa till den här. Och då funderar på om man helt enkelt kan bara... Nej, vi kan inte dra ner där, nej. Jag tänkte man skulle göra kroppen mindre. Och göra så att man kunde få större rumpa, men jag tror inte det. Om vi flyttar upp lite så här då. Jag vill... Åh, där! Vänta nu! Kolla! Kolla in det här asset. Det här är ju ett riktigt snyggt ass. Kolla. Titta då. Här rumpa är ju uppgraderad och fin. Och jag tror att vi kan, med hjälp av våra kompisar, så kan vi, ja det här blir svårt. Nu är de i och för sig fyra stycken här. Men med hjälp av våra kompisar så kan vi bli vän med alla de här. Men jag tror inte att det går nu. För jag är två, de är fyra. Så det är, de får mer poäng här uppe än vad jag får. Men de är jättefina och dansar i alla fall. När det är slut, va? Ja.
Okej, så jag behöver hitta några andra, antingen att spöa på eller att bli vän med. Den här lyckas jag bli vän med. Eller den är ganska confused nu, men om vi bara typ försöker klura ut, om vi kan ta en i taget här, så vore det ju mycket bättre än alla fyra. Nu lägger sig den i boet i och för sig. Men bara ta den där. Nej, nu sjunger alla fyra igen. Men det kanske går. Vi sjunger. Så vi tar imponera på den här. Och så fjonkar de med rumpan. Nej, jag tog fel! Åh, vi skulle fjonkat med rumpan. Åh, okej. Okay. Kan man börja om då? Eller ska vi bara gå härifrån? Vi tar upp den här pinnen. Ta upp pinnen och så går vi spöa på någon istället. Jag hade nog läger här borta där jag var ovän med någon. Så vi kan lika gärna spöa på här kanske. Här ligger det skelett! Ska ta skelett! Kom nu, kompisen! Ska vi ta skelett här. Och så ska vi sutta pinne på den där jäken. Vi spöar på honom då. Vi tar han. Vi är två stycken nu! Det går bra! Ta han! Spö han! Spotta på han! Snurra! Ge han vad han tål! Såja! Och den där också! Spotta på han! Ta han! Riv! Döda! Flå! Det här kan ju utrota alla på den här planeten snart, tror jag. Jag tror det är inga problem alls faktiskt. Där ja, nice jobb. Nice jobb hörni. Det äter vi. It's time to feast. Men hör du? Kommer det här och tror att du är någon, va? Och den där är också arg. Men jag har min polare här, det går jättebra. Den har fortfarande mycket liv, va? Fyra liv, okej, det var inte så mycket. Men hör du? Jag kanske borde dra. Oh gud, jag håller på att dö här. Min polare gör inget för han dör. Jag kan äta upp lite. Vi äter här. Och spöjer på den här igen. 14 liv, det kan gå. Det kan gå. Så, nice. Och så äter vi. Där dog de! Nice, de dog! De flög upp i luften, såg ni? Asfränt. Oh my god. Det kommer något jättestort monster här. Så skrämmer det iväg en hel by här. Runt om här så brukar det finnas mycket skelett och skit som man kan ta av. Men jag vet inte om jag vågar gå dit. Ska se om jag kan se min flock härifrån. Och se ifall det finns... Ja, där är de. Ja, men det finns några stycken kvar och det finns ägg där också. Då kan jag ju faktiskt gå dit. Ska vi se om vi kan... Kan vi bli vän med den här? Nej, det kan vi inte. Vi måste i så fall spöa på honom. Hur mycket liv? 1000 liv! Episk Racer heter han. Men jag tänker att om jag kanske... Wow, wow, wow! Om jag kan springa runt här... Nej, nu är han på mig. Jag tänkte man ska ta den här bara. Ta skelettet. Så. Så tar vi det här skelettet. Åh gud, den är så stor den där. Okej, han får inte gå hem till mig. Följ inte efter mig, lilla äckel. Dra. Dra. Nej, dra efter mig. Hjälp mig, grabbar. Här kommer rumpan. Du måste hjälpa mig nu. Spöa inte mig, spöa på den där istället. Så, nu ser de inte mig längre. Okej, okay, nice. Då försöker jag gå runt den här nu då. Och sen ska jag försöka gå hem. Ska du följa efter mig, tänkte du? Hör du? Vad vill du? Ska jag spöa på dig? Du tror att du är någon. Men det trodde du också, för nu kommer jag dö. Åh gud vad jag dör. Jag dör så hårt. Där dog jag, okej. Okay. Då spånar vi igen då. Men åka tillbaka lite evolutionen eller går det bra? Jag tror att det gick ganska bra. Jag för mig att jag ska... Eller jag för mig, jag tror att jag ska... vi ska para oss en gång till, parningsrop. Ska se, vem vill para sig? Vem vill? Vem? Där ja, du vill. Så... Då parar vi oss och sen ska vi uppgradera lite mer. Vad har vi fått? Vi har greofin, benplatta och mer hälsa. Oh! Knörd. Hälsanivå 3 och 4. Oh my god, om man sätter på den här då, hur mycket får jag då? 47, 48. Det var inte mycket mer hälsa ska jag säga. Då vill man ju hellre ha så att man blir lite starkare typ kanske. Jag har gjort lite små förändringar egentligen bara. Så det som fått skydd här på skinkorna. För att man måste ju skydda den här rumpan för allt. Och sen har jag försökt gömma den. Den här ganska mycket här bakom. Jag flyttar bak den lite så att den sitter på rätt ställe. Asså, du ska dansa lite nu. Ska vi dansa lite då? Ska vi ta med oss någon polare och så gå ut på äventyr? Vi tar och gör det. Ska vi se. Kan vi dansa lite? Tju. Du viftar på rumpan. Är det den? Nej.
Jag kan inte de här grejerna. Jag måste lyssna på ljuden. Och så måste jag veta... Du, vad är det här liksom? Du. Är det där? Går det? Det gick. Okej, en polare. Och den där då. Det är så svårt att veta vad som är vad med de här ljuden. Den sjunger, det vet vi ju. Det är ettan. Okej, det gick direkt. Så tar med oss alla våra polare, tror jag. Den då. Okej, vi ska ta med oss alla polare, så går vi på äventyr. Här har vi några som jag inte kunde skärma förut. Men nu har jag fyra stycken med mig. Då borde jag kunna göra det. Quabart. Vad säger ni då? Ni säger... Plinglingling! Hur ska jag tolka det där? Vad är plingling för någonting? Är det fyran? Nej, det är inte fyran. Men det gick rätt bra ändå. Okej, de blir sura. Nej, nej, säger de. Kom igen då. Du, dans i dans, den kan vi. Dans i dans. Så. Och sen sista. Och så sjunga, ja men den kan vi. Så. Nu blir vi bästisar där. Nu då, den här kan vi ta. Man måste ju ta typ nästan hela gruppen i alla fall. Nu hängde de här ihop. Kanske bättre att ta de här då. För de här verkar vara en del av flocken. Och de bara fyra en annan. Då kanske räcker med att ta de här två, tänker jag. Vi får se. Vad säger de? Dans i dans. Och så plingling, är det den? Jag vet inte vad jag gör. Men det går nog bra. Och det är plingling igen. Och nu! Yes! Yes! Vi blir smartare! Fantastiskt! Större hjärna! Skitbra. Grejen är att det här spelet slutar ju liksom vara kreativt snart. När man kommer ur den här fasen. Din hjärna är fullt utvecklad. Gör dig redo att utvecklas i stamfasen. Du har tagit dig till toppen av näringskedjan. När du är redo att prova på stamfasen. Gå vidare och klicka på stamknappen. Och klicka här för att starta en stam. Okej, där nere. Här nere alltså. Men jag vill inte göra det än. Utan jag ska göra en sista grej med min gubbe. Och det var faktiskt en sak som... Många har skrivit i kommentarsfältet och det är att jag ska göra Doris. Så jag ska prova att göra det. Vi kanske ska börja om helt från grunden. Och så gör vi en Doris och så lever vi i en stam ihop med Dorisar. Det går att se så där, ska jag säga. Titta när den går. Jag vet inte varför den drar ner huvudet så här. Jättekonstigt. Det är inte alls så jag ska... Den ska göra. Det ser ut som en giraff snarare som en... Som en hund. Så jag vet inte vad jag har gjort för fel riktigt. Jag tror inte jag har gjort något fel. Jag tror det är spelet som är så jävla gammalt. Och det funkar liksom inte som det ska riktigt. Men något sånt här kanske. Kanske inte behöver ha så stor mun. Jag vill att hon ska ha ganska lång mun i alla fall. För hon har ganska lång nos. Och hon har ju någon typ av överbett också. Så det fick jag till. Men det ser inte alls ut som Doris. Det här är inte alls. Okej, det får vara giraffhals då. Who cares? Det ser inte alls ut när man spelar ändå. Det är inte samma animationer och så. Jag ska pilla lite mer på hennes funktioner här. Bara så ska vi se om vi kan få in den i spelet. Jag har ändå 571 poäng att lägga upp på den här. Ja, det här är intressant. Jag vet inte riktigt hur det ska se ut här. Är det här Doris? Jag vet inte. Jag saknar faktiskt den här rumpa. Titta, huvudet går inte alls ner sådär. Det går ju jättebra att gå. Det ser mer ut som en ren än en Doris. Men vad fan, det får funka. Okej. Okay. Det här blir nog bra. Nu ska vi se. Jag kan ju gå till nästa steg nu då. Om vi ska bli stam. Och jag ska nästan prova det. Får vi se hur... Jag tror inte jag har så mycket att göra i världen. Utan man kan gå runt och spöa på folk. Och samla på mer kroppsdelar och sådär. Men vi kör stamfas härnäst tror jag. Okej. Okay. Sanningens ögonblick nu då. Jag kommer inte ångra mig. Jag säger till mig själv. Nu går vi till stamfasen. Hur gör jag? Trycker där. Går till samfasen nu. Får vi göra någonting mer då? Jag har ju bara 11 poäng. Jag tror inte jag kan göra så mycket mer. Fnys. Jag kan sätta dit något sånt här. Jag kan se. Segmenten. Öron. Det är näsa det här. Men kanske lite näsa då? En näsa på näsan. Ja men det blir väl bra va? Det blir jättebra. Okej. Nu fick hon en näsa. Nu är det lite lik Doris i alla fall. Ja, men vi kör på det här. Det blir bra. Så.
Jag vet inte vad som händer nu. Jag kommer inte ihåg riktigt exakt hur det här spelet spelas just nu, men det blir ju lite mer så här realtidsstrategi. Nu tar vi upp en pinne här, vi evolverar totalt här. Nu uppfinner vi verktyget. Stamfasen är att man bygger olika byggnader istället och man ser allting uppifrån typ av för mig. Oh my god. Spelet är så dumt. Sen när man känner sig klar med det här, då kan man alltid börja om och så blir det helt nya varelser sen. Det roligaste i spelet är ju att göra varelserna. Du. Nej, i huvudet! Fick den i puve? Okej. Fantastiskt, okej. Nu har vi en stam. Du är på väg in i stamfasen. Det var en väldigt lång, onödig sekvens, ska jag säga. Stamfasen. Nu kör vi! Let's go! Nu har vi fått röster också. Kolla vad byggt ett hus. Vad fint vi har det. Med tak över huvudet och herraväld över elden står du inför handverktygens och trummornas tidsålder. Men var aktsam, snart kommer rivaliserande stammar att bildas över hela planeten. Var på din vakt. Amen. Du styr nu en blomstrande stam med 3 medlemmar. Du kan markera individuella stammedlemmar eller en grupp som går din ärenden. Du måste interagera med andra stammar för att flytta framstegsmätaren. Vi tar oss en titt. Det här är framstegsfältet här nere, precis som vanligt då. Man kan bilda allianser eller besegra andra stammar. Och det här målet hjälper dig genom stamlivets grunder. Det är första uppgiften att ekipera din stam i den nya stamekiperingen. Klicka på din hydda, amen. Den kanske. Så här är stamplaneraren. Klicka på hattikonen för att öppna stammedlemspanelen. Okej, okay. Här är stammedlemmarna då. Stamutstyrsel, kan vi göra det? Vad kan vi göra då för någonting? Vi kan typ sätta hattar så. Vad coolt. Okej, okay, jag har 60 poäng. Midjeväska, vad roligt det. Och så är det skal och grejer, sköld, symboler och någon fin mustasch och grejer. Ja, men gud, det här var ju trevligt. Ring! Kan vi ha ringar runt benen kanske? Jag vill vinkla dem, jävlar! Det går ju inte. Jag vill inte ha dem så där, vill ju... Men kom igen, jag vill ju vrida dem så att man har... Så här, så! Runt benen liksom. Fast det går inte så bra. Så, kanske. De sitter i benen. Det är inte så bra gjort här. Men sluta, det går ju inte. Skitringar. Ja, det får bli bra. Det får vara piercingar. Ja, det kanske ska vara det. Det kanske inte är att de ska sitta runt någonting. Det kanske är piercingar, ja. Ja, men då gör vi det. Då tar vi rump-piercing. Tar vi då. Det gillar Doris. Ska piersa rumpan. Vi kan piersa skinkan där. Så. Just det, apropå det. Vi måste ju... Nej, vi kan inte dra bak benet nu, nej. Åh, jag skulle gjort världens rumpa annars. Men det får bli bra så här då. Vi kan piersa asset. Så, kanske. Fick vi bajsring. Bajsring! Just det, det är sant. Vi kan ha en bajsring. Nej. Måste jag ha 2? Det är jättesvårt att vrida de här grejerna, bara som du vet. Titta så vacker de blev. Det har bara 20 poäng till. Varje grej så här gör ju social eller strid. Det är sådana poäng man får samla på sig nu. Här var det en hälsa till och med, det kanske vi ska ha. Så vi kan bli ganska starka. Ganska mycket armor har jag ändå på mig. Eller Doris menar jag. Det är svårt att vinkla dem här. Fortfarande. Så, det får nog bli bra. Finns det något mer? Jag har 15 poäng kvar. Alltså, man skulle kunna sätta så här... masker som man bara förminskar typ. Man sätter dem så här och typ kan man bara dra ner storleken jättemycket så att man typ inte ser dem. Det ser ut som en tatuering mest. Så här, man kan sätta in det bland allt annat bråte som är där. Så ser man knappt att det är där. Det ser ut som någon, jag vet inte, något helt annat. Men då fick jag i alla fall lite poäng för det. 5 poäng kvar. Hälsa kan vi lägga in. Ta en till kilt då. Sluta. Täcka över rumpestumpen här kanske så att man inte behöver se rövhålet sådär. Så, vad fin! Är vi klara nu? 0 poäng. Boop! Och nu då?
Är vi klara nu? Jag vet inte. Dorisby heter den här. Ja, vi klickar väl sådär då. Kamerahandledning. När du har en hel stab att styra kan du flytta runt kameran fritt för att hålla ögonen på dem och se omgivningarna. De här kommandorna låter dig zooma. Det vet jag redan. Så vi kan... Okej, nu precis. Nu fick jag en sån här grej. Rulla med musljudet för att zooma in och ut. Håll ner båda musknapparna för att luta och rotera kameran. Okej. Coolt. Men är det så att de här stora som vi har sett förut, är det liksom de som är i stamfasen kanske då? Vet inte. Klicka på hyddaikonen på minikartan för att fokusera kameran på din stam igen. Ja, det var ju jättefel. För att den här muspekaren är jättekonstig. Så, det blir nog bra. Klicka på stambildens porträtt i stamlistan för att markera en individ. Jaha, det var här nere till höger. Det är så jävla litet och plottrigt där, så jag ser inte. Okej. Okay. Klicka och dra en ruta omkring flera stambildemmar för att ge dem grupporder. Nice. Så nu kan jag grunderna. Så det kan vi gå omkring här. Jag vet inte vad de olika grejerna gör då. Om det här är hövdingen. Ja, det står hövding står det där, ja. Sen har vi Micka och Uller. Kan jag döpa om de här? Stam. Nu klickar jag på alla. Jag vill typ döpa om dem. Högklicka på en vildvarelse så får jag och samla kött. Sure. Typ de här då, eller? Unge Bugabo. Men det här är ju jättefarligt. De har ju stora kompisar med sig. Kanske inte sådana ska jag spöa på. De här kanske då. De här ser inte så farliga ut faktiskt. Då går vi och tar dem då. Är det så jag ska göra? Jag vet inte. Kom igen Doris, du fixar det. You can do it. Så, piss enkelt. Ja, Doris alltså. Vilken skönhet. Du ser vilken skönhet det. Så, tjo, dödade vi dem. Tjo, tjo. Bra, då går vi hem igen. Okej, i nästa avsnitt kommer vi utforska stamfasen och allt vad det innebär. Vi kommer säkert få bygga byggnader och hålla på. Så det blir nog bra att bygga vår större stam och sådär. Ha det bra i alla fall. Ses imorgon. Bye.